Klippa, klippa, fåret. Det är jättekul. Hej då, fåret! Hej då! Hela vägen. Hej då! Då åker jag ner. Nej! Nej! Ah! Han dogade! Nej! Hej och välkomna till Duende Gaming! Satan. Hej, hej! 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 Jag fick ett slag på käften det första du gjorde. Kolla där då. På kullen. Men vilken ful! Honom ska jag döda. Jag vill ha hans armor. Ja, dräp han. Ah! Wee! Ja, men, nej! Nej, han... Han brann upp. Ja, han brann upp. Han får inte dö av brinnet. Nej, exakt. För då funkar inte lootingen. Vi ska se vad fint vi har gjort här då! Ja, helt platt. Ja, här borta. Ja, du menar där borta. Här springer man ner och så springer man upp. Jag tror du menar här istället för platta ut. Ja, det kommer vi till snart. Ja. Här ska vi se, här. Åh, här ska man sitta du, och titta på. Du kan ju titta på mig när jag kommer och springer här. Mm. Ska vi se hur det ser ut. Jag hör ljudet hit, va, eller? Nej, fasen, jag hade fullt inventory. Kunde inte ta jag mig av. Jag ska höja volymen helt. Ja, dra till max då så springer jag här. 100%. Så, nu kör vi. Nej, jag hörde inte. Oj, oj, oj. Ah! Åh, nej! Förlorar jag tid. Mm, minuspoäng. Ja. Ser det bra ut? Ja, ja, det jag ser hur du svettas liksom. Nu kommer du snart till den här fällan här borta. Ja, just det. Se om jag blir skjuten eller inte. Se om du ser pilarna också ifall jag... Oh, ja, det gjorde jag! Gjorde du det? Vad coolt det såg ut. Akta! Försvann du bakom kullen här. Ja. Du borde komma bakom trädet. Där kommer du! Oj, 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 oj! Oh! Yay! Vindaren är Softies! Yay! Ja, men du såg hyfsat bra där i alla fall. Så skitbra! Ja. Förutom bakom kullen, men annars så såg man allting. Hur ser det ut där? Det är synd att ta bort berget. Ja, jag tycker det var fint när det var i en dal. Ja, jag tycker också. Det var det som var skärmen, det var det som var stilen. Man vet man vad får när man öppnar upp stilen. Det är väl ingen som ska sitta där och gloda egentligen, det är bara för syns skull. Ja. Ja, det bör det ju vara. Om vi inte får en kameraman till själva inspelningen. Då lär nog han vara i luften, tror jag. Ja, precis. Eller hon! Eller hon, ja, det får vi se. Ja, här har jag gjort ett P. Jäkla som står för... Leplay! Leplay! Jo, här ska vi bygga någonting. Vi ska... Jag har ingen dörr så jag kan komma upp här. Skjuta lite tjota fräsare på den här. Ja. Vilken höjd tycker du blir bra om du om kan... gå bort lite. Ja, prov titta. Ja. Om vi säger att vi står... Vad har du för y där du står? Vi står här framför till exempel. Då har vi y på... 68? 9. Ja, det har som jag står på y 69. Ja, nej, det är väl... Nej, vänta, feet position 70. Okej. Okay. Det blir inte alls det. Den första är feet. Feet, ja, 69 feet, ja. Aha, då står vi på samma höjd här nu då. Ja, ja. Gör vi. Och det blir ju lite lågt, tycker jag. Jag skulle nog vilja ha det lite högre upp. Så att vi ska skjuta på knappar här med pilbåge. Wow! Ja, vi tänkte det. Olika sorters grejer som man ska skjuta på. Ja, men det där blir bra. Ska jag... Vad har du för... Wow! X! Skjuta på dig. Jag har X88 rakt fram här. Det är väl på dig där? Ja, precis. Då är det här mitten då. Och där ska knappen sitta. Jaha, okay. Mitten där. Ja, och så sitter knappen där. All right, det kan vi skjuta upp till. Och sen blir det, tänkte jag i alla fall, så. Och sen... Nej! Inte där, varför tog jag inte med en shear för? Där, och sen liksom får vi räkna att det blir lika många block åt varje håll då. All right, Här under ska det inte vara dirt, antar jag. Nej, nej! Det är byggställning. Ja, precis. Och i placebo så länge. Mm. Nu är det alltså 3, 4, 5, 6, 7. Jag kan påbörja själva arenan. Eller inte arenan, men lobbyn här borta. Ja, det kan du få göra.
tänkte ha en runt här och då kör vi väl... Ja! Hur ska vi göra? Vi säger att det här är mitten då. Nej, vi säger att det där är mitten. Det såg bra ut. Vi måste ta en enderpearl och kasta ner i jorden precis. Ja. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Det är bredare kanske. 1 till 5. 6, 7, 8, 9. Och vart var mitten? På, ja, du ska sätta golv där eller? 5. Ja, 2, 3, 4, 5. Jag tänkte göra lite runt här. Ja, precis. Det är ju nice. Det är nice med runt. Ja. Jag har så jävla snabb spade. Jag måste ge en annan. Jag har ju en kobbel. Jag skulle kunna ge en vanlig träspade bara. Vart har vi... Du har en kobbel och du ska ge en träspade. En stenspade. Ja. Vi hade väl en workbench här uppe vid... Ja, platon, då har vi. Ja, helt rätt. Platå. Ja, jaha, var den där också? Ja. Det tror jag inte jag. Så där, ja. Och så jävla fort. Det luktar fis här. Gör det. Kimmy! Hur ser det ut? Fisen? Nej, det jag byggde. Ja, det här ser ut som en scoreboard. Ja, precis. All right. Och så var en pinne där också. Tror vi får plats med... med 10 aktiviteter? Nej, det tror jag inte. Jag bara tittar lite. Mm. Man vill nog ha en rätt mycket större. 5 breda åt varje håll kanske. Till, ja. Ja. Vill man ha mer svart i på höjd? Nej, det tycker jag inte behövs. Vill man inte det? Nej, det ska vara väldigt... Eller, det blir, tycker det ser lite klent ut. Blir det svårare att träffa då, tror du? Man får ögat, att man siktar konstigt, eller? Nej. Det ser ut som ett hakkors jag gjort. Vänta, jag måste titta. Det är inte första gången det hänt i våran serie. Nej, men nu får... Vänta, vad kan jag säga här också? Vänta. Ja. Nu ser du, nu är det en gubbe. Men nu fick han snopp också. Jaha, du... Du gjorde snorren. Jaha, eller du. Ifall han står som Hans med händerna. Är det händerna som sticker ut? Jaha, ja, jag tänkte att det var fötterna och sen armarna där. Ja, för fan. Mm. Ja, men då fick han snopp, ja. Ja, vad trevligt. Mm. Liksom lika lång som hans hals. Jag trodde du hade någon speciell funktion som man kunde... Få lite mer runt, men... Jaha! Jag är inte så bra på runda former, näppligen. Hur lång har den? 1, 2, 3, 4, 5. Det finns någon sån här standard bara. Mm. Sådär, perfekt. 2, och sen diagonalt. Och så in så, ja. Oj, är det här rätt? Nej, jag gjorde det, visst det. Sådär, ja. Det där är hyfsat runt. Ja, då kör vi supersplatterspaden. Det gör du helt wetty. Tack för hjälpen, farbror Softis! Ja då! Mycket vänligt av dig. Jag hoppas att du har fått en förträfflig dag idag. Som idag. Som vi doppar i dagen. Det har jag fullt. Det är inte doppar i dagen idag, inte. Det är ett tag kvar. Då kör kan vi man? Här då. Va? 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 Nej. Jag tänkte på block of kvarts skulle vi ha här. Ja, och sen gärna pelare, så här kvartspelare. Ja, extrakt. De gör man väl av slabs, va? Vi kan prova. För det fanns ju slabs. 2 slabs gör chiseled kvartsblock. Är det de 2 sen man gör? Det var ju tokigt att jag tog bort mittenpelaren. Släng! Släng! Så, släng in all ull där. Så, nu kan jag äntligen arbeta i fred. I frid. Jag tror att det är typ man sätter en slabb på någonting. Jag vet inte om jag har gjort någon i den här Let's Playen ens en gång. Nej. Jag skulle bli förvånad för jag har absolut noll minne av det. Jag vet inte om man sätter... Nu kommer alla klaga på mig i kommentarerna. För att jag inte vet hur man bygger såna där. Kan jag pausa lite? Ja, gör det. Ja, då är vi tillbaka igen då. Ja. 2 stycken block of kvarts skulle jag ha på mig.
Så det var bara så, och så blev det pillar. Ja, nice. Du råkar inte ha järn där borta. Nej, inget. Tänkte du det som jag smält, eller? Ja, jag skulle behöva en shear. Aha, okej. Okay. Det var så jäkla tråkigt att hugga sönder här med händerna. Nej, jag tänkte se om man såg på kullarna, men det tror jag inte. Jag kan... Fan, ska jag springa och hämta en shear, eller? Ja, det är ju järnfarmen. I så fall. Ja, just det. Ja, det är närmast. Ja, för jag tror inte. Jag kan inte tänka mig att vi har någon I här. I fix! Nice! La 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 la. Jag kommer inte ens upp på kanten. La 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 la. Oj. Du är som den där gamla tecknade serien på Cartoon Network. Den där. Nu ska jag gå hem till Marmar! Ja, men han är inte han som skriker på en fågel. Nej, det är en tjej som skriker i den serien. Jaha. Och det här nu då? Vad säger du? Men jag vet vilken där du menar det där. Med... Den där fågeln som kvittar där, han bara FEL! Ja, det är fel! nu var så... Vad puttinuttigt. Men det är fel! Ja, det tycker jag om. Hunden säger att vi måste pausa! Då tycker jag att vi gör som hunden säger innan den blir förbannad. Den säger så här: ni är fattiga, ni måste lägga in reklam! Och då gör vi det. Ja, det, vi gör det. Ja, nu är vi fattiga. Hör du i plånboken, det bara kommer fåglar och så här fladdermössor. Och sen gräshoppsljud. Fjädrar ska vara. Ja, gräshoppsljud, ja. Ja. Vi är tillbaka! Oh, hej, hej! Vilken härligt ljud. Ja, det är goda tider. Ja. Det är sommar, det är sol, det är skitdagen. Kollar du på plakatet? Jag kollar på plakatet, det har blivit bredare. Det blir vi högre. Ja, det har det. Ja, men det här känns ju bra. Men nu är den 5 hög med svart istället för 3. Ska vi ha typ 3 block mellan varje knapp eller 2 block eller? Jag har faktiskt inte räknat. Jag kan ta knapparna och markera ut för att se. Där var du. där är knapp. Har du jord? Ja, det har du. Ja, och där. Har du lite 3? Och där. Vill du ha mer? Nej, det räcker nog. Jag ska göra stegar bara. Ja. Halleluja. Går du komma upp där fram och tillbaka? Så stegar du, Jonas. Så. 18 stegar, jo men det ska väl räcka, bara, tror jag. Jola jag här med själva designen på den här. Ja, gör det. Det blir säkert skit bra. Block of kvarts. Så det blir små rutor på mig. Ja, men det blir nice. Ja, pelarna menar du? Ja, när man lägger dem i golvet. Precis, var det någon som gick på... Ah. Var det en creeper som springer på banan? Ja, är det? Ja, han plingade, han gick i mål. Ja, han tjuvtränar. Han har ju fler ben än vad vi har. Ja då, han har ju 4. Eller är det 6 ben? Nej, 4 har han. Ja. Så han måste hämta mer kvarts. Han är ingen insekt, inte. Nej, just det. De har ju... Är det... 6 ben. 6 ben, ja. Vad heter spindeldjuren? Heter de spindeldjur? Eller heter de arachnoider? De heter arachnoider. Nej, de heter väl... Ja, om de inte heter insekter så lär de heta okt. Eller okta eller någonting sånt. Ja, kanske det, kanske. Gissar jag på. Skulle det kanske... Vart det bra med ben, eller? Ska vi se. Ja, lite tjockare kanske. Ja, precis. De flyger lite. Eller ja. Så den inte flyger i luften. Vill precis. Jag inte. Kan inte göra en diagonal pelare bakom den så det ser ut som att det blir någon sorts kuliss. Så att den lutar liksom. För den, annars skulle du tippa över om den stod rakt upp bara. Förstår du? Som en sån här cowboy-kuliss. Just det, jag fick aldrig shearen. Nej, just det. Jag kom på den nu, för det var nu behövde jag ha den. Åh nej! Helt ja, men om, proppat inventory. Här bakom, om man gör en diagonal pelare rätt ner. Så det ser ut som att den stödjer upp. Ja, du menar så! Ja. Jag,
Jag fick även en annan liten idé som man kanske får lite finare. Ja, men det ser så trivligt. Min gosse, vad trivlig du är, min gosse. Min gosse, ja. Ja. Min gosse! På det glada 30-talet, då kallade vi inte varandra för gossar. Då hette vi herr och fru gris. Ja, precis. Så hette vi. Det har du rätt i. Ja, jag vet inte. Svara inte. Nej, skriv inte i kommentarerna. Nu är det en som är högre. Vad gör jag? Måste ha kvarts. Fyra, så. Det blir bra. Och sen ska jag ha... Det är väl alltid dåligt, och det kan man ju inte göra. Ska jag ta med kvarts här borta, för då har vi en flygplan. Ja. Vi ska bygga klart det här snart. Vad heter det? Flygplanshuset. Flygplatsen, ja. Ska vi bygga klart. Vi tänkte om vi kanske skulle ha en livestream snart, faktiskt. Ja, faktiskt, så kanske vi tänkte ha det, va? Ja, vi får se hur det ligger till. Jag gillade ju när sist vi streamade, då körde jag ju med den här inbyggda. Ja, den är jättesmidig. Och det vart ju så jäkla bra bild. Mm, och ljud. Och, ja, precis. Det var helt otroligt bra bild och ljud. Och det är skönt att man kan köra utan några andra program, utan bara direkt. Ja. Från spel ut. När jag säger bra bild, då ska du säga. Och ljud. Och ljud. Det vart skitbra bild. Och ljud. Ja, tack. Kom till Softens audio. Ja, precis. Ja, jag spelade med en av Tapes polare häromdagen. Ja. Han sa att jag lät som en... vad sa han? En som jobbar på radio, helt enkelt. Jag kommer inte ihåg vad han sa. Han var på engelska. Radiopratare? Ja. No, ja, precis. Fast på engelska. Det var någonting. En radio announcer. Radio talker, nej. Nej, jag vet faktiskt inte. Det var någonting var det i alla fall som var bra. Det var någonting, ja. Ja, någonting som var bra som hade med radio att göra. Ja. Och det var inte reklam. Nej. Oj. Det lät inte som en radioreklam. Så det var nice. Tänkte ifall han tyckte att du lät som han... In a world. Jaha, ja, precis. Where the gaming roots. Tapes. Vad säger han? Han sa någonting i våran video när vi spelade med Tapes. Den här Minecraft-videon vi gjorde. Ja, just det. Det kanske vi kan leta på. Ja, kanske det. Kanske kommer in i ett kort klipp här om man har tur. In a world where duality gaming rules, Tapes finds himself playing a new game and sucks at it. Så är det. Gör en liten väg till herran här då. Det här blir jättebra. Till herran? Mm, ska breda väg till herran här. Koppla ihop det med... Vad betyder det? Jag vet inte själv. Ibland vet jag inte vad jag säger. Softis, hjälp mig! Drodan boll! Det lät lite som herrboll. Mm. Nej, men det var ju väg! Som jag brukar kalla den. Herrboll, ja. Ja. Ja, för du känner han gott och väl. Ja, personligen. Mm. Mycket otrevlig människa. Ja. Nu... Han är bara groda. Ja, mycket otrevlig groda. Jag vet inte varför det var så kul. Det var så oväntat på det. Mycket otrevlig. Och så sa du på ett sätt som att han skulle vara jättetrevlig. Gjorde jag det? Ja. Ja, du var beredd på att jag skulle säga det. Ja, det var oväntat bara. Ja, det var det. Jag tycker om oväntade skämt, förutom ifall man säger så här typ... Plåsterpolis eller sånt. Ja, det är ju inget skämt. Det är ju bara konstigt. Ja, exakt. Det är ju som... Jag försökte förklara för grabben vad skillnaden på dum i huvudet och knäpp i huvudet var. Jaha. Och det var ju lite svårt. Men det var typ, när man är knäpp i huvudet, då gör man så här roliga saker. Ja, men är dum i huvudet så kan man ju inte saker. Ja, då man bara... Ja, eller otrevlig. Ja, det kan man vara också, ja. Just det. Men knäpp i huvudet brukar jag säga om näst yngsta grabbar, att han är knäpp i huvudet, för han kan sitta som häromdagen när vi åt. Bara, ja. Pappa, gillar du grön? Jag bara, nej. Och han bara kollar på mig sen bara, grön. Nej, vilken elacking. Ja. Bara för att retas. Ja, det tyckte jag var rätt roligt. Mm, ja, det tyckte jag också. Så sånt, det kallar jag för att vara knäpp i huvudet. Där. Oh, men vad fint det blev! Varför gjorde jag ben och grejer när jag inte vet hur bred den här ska vara än? Det var ju dumt. Och här ska det vara själva arenan här, ja.
Ja, det är där man ska slå panga. Kan du inte göra så här som ett skjutbås där man skjuter pistol? Exakt, tänkte precis där faktiskt. Så kör vi... För jag tror att jag måste göra den här bredare. Näppligen! Ja, vi ska se om jag kan få ut det är dit. Måste jag flytta på benen? Näppligen! Jaha, du måste göra det till och med. Ja, så jag vet inte. Ja, det, mitten kommer ändå vara i mitten. Ja, jag tänkte... Då vet jag inte hur lång den blir, men då tar jag ut så... Nej, men vi kan väl stå på samma ställe bara. Jaha. Liksom, då blir knapparna längre ut, längre ifrån. Då blir det lite svårare. Ja. Så man siktar åt sidan, så ja. Ja, precis. Just det. Och så sätter du ut dem på olika höjd också. Ja, så sa vi ju. Ja, för annars är det bara att... Det lär bli 9 knappar, inte 10. För annars så blir det inte... Det är helt okej, softies. Tack så då. Soffan. Soffan, ja. Ja, det är så trevligt när folk skriver det, tycker jag. Något. Ja. Jo, men det är kul när de hittar på ena namn som passar in så väldigt bra på din personlighet. Ja, soffan. Mm. Det var mitten, ja. Då har vi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så, trevligt. Alldeles utomordentligt. Vart det ypperligt? Jajamän, här ska vi se. Här har vi bågar. Fräscha bågar. Bågar var det här. Bibågar. Här har vi underkläder. Ofräscha underkläder. Luktande karismatiska underkläder. Karismatiska. Mm. Ja. Får du sikta här? Ja, det gör det. Åh, vad fint det blev. Det vart bara 7. Åh, vad fult det blev. Nej, men det här blir bra. Vart det fult? Nej, men det här blir... Menar du ditt bygge eller mitt bygge? Nej, mitt bygge. Det här blir skitbra. Så. Svinbra bås. Så bara... Ja. Jag skulle ha staket eller iron bars eller någonting här någonstans. Jaha, mm. Så det blir mer farligt, tänkte du, eller? Ja, mer så här som ett galler så här. Du får inte gå ut där. Det är ju sjukt, det är liksom, det kan vara crossfire där. Det är farligt. Okej, okay. Skulle du vilja ha det här framme kanske? Du menar? Ja, kanske där uppe med. Där uppe med. Whoops. Ja. Du, jag hämtar massa järn då? Ja. Bara lägga lite kvarts och skit här i. Ja. Här har du kvarts ifall du behöver sen. Kvartsjus erectus. Lägg vi där där. Så bara bränka det. Sprinter du på där där där. Sprinter du på där där där. Alltid Alfons. Ja, det blir jämnt då. Ja. Jättekonstigt. Jag skulle behöva lysa upp det här också. För nu vart det ju mörkt. Och vi lär ju vilja kunna tävla när det är mörkt. Ja. Fanns det ingen... Det där är han jättebra på. Du vet när han är djävulsbarn. Vem är med han? Han som brukar låta... Ja. Det där ljudet, han kan göra grövre ljud än vad jag kan. Och han är 3. Oh shit. Ja, jag fattar inte hur han lyckas. Men det är liksom såhär jättemörkt. Ja, jag har inte hört han på länge med det där ljudet faktiskt. Nej, jag brukar ofta svinga dem och vara på övervåningen när vi spelar in. Aha, ja då. Så att det inte ska... Så att det inte ska höras. Sen brukar vi spela in när de är på dagis. Ja, just det. Det är sant. Fast nu är ju tanten mamma ledig. Så nu får hon bara vara på dagis till klockan 1. Oho! Då är hinner inte jag hem. Nej, jag är brun inte hem. Brun? På tal om brun, jag var på toa förut. Ja, jag med. Ja. Asskönt. Ja, precis. Det är riktigt, riktigt nice. Mm. Jag skulle ge betyg på min, men... Ja, det kommer upp på Twitter, gissar jag på. Och bilder. Ja. Kommer du inte ihåg Yellow Heavy? Jo, jag satt ju på toa och spelade in. Ja, då skulle de göra en sån här... Var det veck? Nej, det var... Jo, de spelade in... Det var väl daglig, va? Ja, då, så här, daglig liten... Innan det ordet var uppfunnet, men vlogg. Precis. När de var med i på rymmen. Ja. Och det ser skitkort ut. Det ser ut som ett farligt ansikte. Det ser ut som... En robot. Det är en Magneto. Ja. Det är hans hjälm. Eller vad heter han? Han någonting Tron. Aj! Megatron. I Transformers. Nå. Optimus Prime menar jag. Ja. Mm. Det var det jag tänkte på, men det var ganska likt Magneto också faktiskt. Jag tycker att hjälmen var väldigt lik. Ja. Jag är så taggad på nya. Den verkar skitbra. Ja. Vi är inte sponsrade.
Nej, och ändå vill vi se den. Om ni vill sponsra oss med biljetter SF, eller ni som har gett ut den, hör av er till oss. Ja, ni som har gett ut filmen, för ni kollar nog. Kontakta oss gärna. Så kör vi gärna en liten recension på den, om vi får gå in gratis. Ja, precis. Hör ni det, SF? Mm, och då ska vi bara berätta gott om den. Ja. Ja, för jag tror att den är superbra. Ja, det tror jag med. Så jag tror inte man behöver sitta där bara, ja, den var jättebra. Det tror jag inte. Nej. Ska vi ha någon... Har vi någon lampa kvar här, eller tog du bara med en? Nej, fan, de slängde jag nog tillbaka i... Gjorde du i vanliga huset. För jag tänkte man kunde ha satt dit den bara för att testa. Mm. Men jag kan ju sno en här i och för sig. Kan jag göra. Det kan du göra. Så slipper jag springa så långt. Bara för ett test. Oj. Fast en av dem sa vi att vi skulle ha en lampa på. Ja, just det. Det sa vi faktiskt. Att jag inte tog med den. Det var ju ett under att jag inte gjorde det. Ja, vi kommer ihåg precis allting annat. Där och där. Så. Så där var det en... Åh, nej. Åtro. Hallå! Jag tror det här blir... Jag tror det blir lite kul det här. Ja, jag med. Jag är aspeppad för att prova det här sen. Ja, precis. Det är rätt kul att bygga för det är helt annorlunda. Mm. Och sen kommer det bli redstone och grejer i det här också. Det är som att vi hittar på ett eget minigame nästan. Ja, då. Fast det är roligt. Det liksom vi det hade tänkt där när man träffar knapparna så ska typ... Det kommer att ramla ner saker och det kommer att låta på vissa och lite så. Yes! Vi får se vad det blir. Vi har inte allt inplanerat än, men ett par idéer har vi. Och någon annan som låter, det är ju den här om du hör den. Ja, jag hör den. Ja, jag ska bara säga åt den att du får... Pappa spelar in nu. Ja. Usch! Kommer här och tror att han... Att han bestämmer. Ja, jag styrar vårt liv. Ja, fast det gör han. Ja, det gör han ju. Ska vi se om jag kan göra en softis här då. Nej, jag missar. Ah, plupp. Jag träffar. Oh, gör en softis. Ja, men du kastar jämnt upp. Och träffar jämnt. Ja, men det är för att jag gör det jämnt, tror jag. Ja, antagligen. Jag gör ju aldrig det. Nej. Förutom nu. Nu ska vi se om jag träffar den här då. Lampan. Ja, vi ska se. Ska bara... Då borde det lysa. Jag har en medspelare här. Han dog. Han fick hjärtattack och försvann. Ser långt bort. Ser du pilen? Ja, jag gör ju det. Oh. Där! Där, pilen lossnade, såg du det? Nej. Nej, nu var den tillbaka igen. Det är en buggis. Ja, precis. Så det där får vara den... Jag tycker det kan vara en i mitten där. Ja. Eller eventuellt att man sätter lampan någon annanstans. Det ser riktigt bra ut. Ska vi ha... Fan, ska vi ha tre lampor där som gör olika saker? Så måste man tända upp alla tre. Man sätter den uppe, mitten och nere. Ja, över den där menar du? Över exakt. Knapparna? Ja, precis. Ja. En lampa uppe och nere på den. Och sen är det en knapp till tre lampor? Nej, det är en knapp på varje lampa. Så måste man tända upp alla innan man är klar. Aha, då lär man nog behöva lite mer än 10 pilar kanske. Men det går ju väldigt, väldigt lätt att justera hur många pilar du ska ha. Ja. Om man ska ha åtminstone, om vi ser 3 pilar per knapp. Så det är 7 knappar, så 21 pilar. Ja. Då kan man ha en kista här bara med en, liksom 4 pilbågar och 4 stackar med 21 i varje. Och ingen, de är inte enchantade helt enkelt. Nej. Nej, det behöver vi ju inte ha. Det finns ju ingenting i det som nej. Hjälper. Ingen som man kan skjuta längre med och sådär. Nej, det enda skulle vara typ flame så det är lättare att se vart man träffar. Ja, men jag tror man gör det i alla fall. Jag såg ju fan härifrån. Ja. Är pilarna borta nu? Ja, det är klart. Ja. Lampan är slockna. Mm. Oh. Men. Haha! Haha! Såg du? Nej. Nej, du såg inte creepen uppe på. Nej, jag miss. Nej, för fan. Han såg inte. Jag ser XP där uppe till vänster. Jaha! Försöker du träffa knappen? Undrar mig. Är det XP kvar? Ja, uppe till vänster. Woohoo! Ja, ingen som jag lägger märke till här, men... Ser du inte det? Där, nu såg jag någonting som blinkade.
Får jag träffa, jag träffar knappen härifrån på andra pilen. Och försvann den. Nu försvann, den kommer fram. Ja, den försvinner när jag går förbi den här gränsen här. Jaha. XP:n? Ja. Jaha. Vad skumt. Det var verkligt. Jag träffar ända härifrån, hörru. Men har du någonting med draw distance, render distance? Jag har på... nej, det där var ljud. 12. Ja, 12 hade jag också. Ja, ja. Vad är väl en ball på slottet? Vi måste avsluta. Ja, det ska vi göra. Ska vi berätta lite vad som händer i helgen? Vi har ju en FTB-server idag som Valpskott hostar. Eller vi har inte, det är han som har den. Ja, precis. Vi spelar på den. Vi ska ju spela in sista avsnittet av FTB-serien nu. Ja, precis. Men vi ska icke vara rädda för att det kommer upp ett nytt modpack alldeles strax. Det sista avsnittet i den säsongen. Ja, säsong 3 är det nu. Precis. Och det blir ju inte FTB utan vi ska köra ett helt eget modpack. Majera-packet. Som Valpskott har plockat ut. Och vi kommer köra med det lite hemligt då. Vi ska inte lämna ut det än, men vi kommer att lämna ut det tids nog. Ja, precis. Men i början har vi bestämt oss för att vi ska hålla länken till det väldigt hemligt då. Ja, för vi måste veta själv också att det funkar som det ska och så. Ja, lite så också. Bugtesting. Men sen kommer ni att kunna få köra med modpacket själva. Precis. Och så kommer vi länka ut i beskrivningarna. Ja. På våra videos. Så det blir lite blandade moddar. Det blir väldigt, väldigt nya, fräscha grejer. Och inte bara det gamla med... massa motorer och MFSU och... Ja, helvete vad tråkigt det är egentligen. Ja, när det är samma sak varje gång, då blir det tråkigt. Men nu ska vi bli helt andra bullar. Vi har ju kört egentligen sen Mindcrack, har det ju varit samma grejer liksom. Ja, sen första säsongen, ja. Ja, precis. Ja. Så nu blir det väldigt annorlunda. Vi har testat lite grann, jag, Valpskott och Kim. Så det var riktigt bra moddar och coola grejer med. Så man blir... Man vill riktigt, riktigt bra moddar. Mer och mer och mer och mer och mer. Mer och mer. Det här försvann jag. Ja, här var jag. Vad skulle jag säga mer? Det var väl inget mer tror jag. I så fall får vi ta det in i nästa video. Ja, precis. Men det är bara att imorgon blir som sagt, det blir sista avsnitt av FTB. Sen fortsätter vi med andra moddade grejer på Minecraft. Ja. Jo, det skulle jag säga. Det finns en länk på... jag kan lägga den i beskrivningen här också. En strawpoll-länk. Just det. Viktigt. Väldigt viktig info. Vi satt och snackade lite. Det var mest jag som kanske ville göra. Att vi tänkte börja med olika minigames på Minecraft. Mm. Och då tänkte vi för att vi skulle byta ut varje fredags Let's Play mot en minigame-video. Ja. Som självklart blir lika lång och så. Och då kommer vi tävla mot varandra och även andra YouTubers som vi bjuder in. Jo, med varandra beroende på vad det är för minigame. Ja, men precis. Kanske i lag och då blir det ju vi två såklart. Ja, självklart. För det är ju Duddy Gaming. Det är ju Duddy Gaming. Du har en trappa fel här. En tratta. En trappa. Jag tyckte det såg skumt ut förut. Det var det. Ja. Ja, precis. Ni rösta jättegärna. Ni får skriva i kommentaren också, men vi kommer bara titta på röstningen. Ja, det är det lättaste. Så det spelar ingen roll vad ni skriver i kommentaren. Det är bara jättesvårt att räkna allting. Ja, exakt. På strawpollen får vi veta vita. Ja, veta direkt när vi bara går in där. Då ser vi direkt. Hur många 50% eller hur många som vi ser. Mm, precis. Så gör jättegärna det. Väldigt viktigt. Länken finns där. Sen får ni gärna tumma upp videon och klicka på de andra länkarna också. Och kontakta oss på alla olika sätt. Och missar ni gårdagens Counter-Strike McRally så får ni jättegärna gå in och titta på den. Åh, den blev så bra! Ja, du ägde totalt! Ja, med shotgun så här. Pjau, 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 pjau! Du, där skulle det finnas i Minecraft. Ja, det skulle du vara. Man skjuter så här tre pilar av gången bara. Vi ser ju nya modpacket kanske finns med sånt. Ja, vi får se. Jag vet faktiskt inte själv ens. Nej, kanske finns... Nej, du ska inte säga vilken mod jag tänkte på. Nej, det får ni se. Missa inte. Nej, vi ses imorgon i FTB, sista FTB-avsnittet. Ja. Hejdå! Hejdå! Ni har haft så länge.